Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Kan du inte säga något roligt som du vill säga, Bert? Det vart jag förvånad. Nej, men herregud. När jag för en gång skulle tyst när vi gör introduktionen, då får jag klagomål. Ja, och då när får du jag klagomål. inte är tyst så blir det klagomål. Ja, då blir det klagomål. Men och ni har ju redan förstått att ni är välkomna till Let Me Know-podden. Och sen är det ju som så här att det här är nog det viktigaste avsnitt vi har gjort på många år, tror jag. Eller vad säger du, Marco? Det är nu vi får reda på alla hemligheter jag ska i säga världen. att det är ett viktigt avsnitt, men inte det viktigaste. Vi har ju många viktiga. Vad är det här? Du får inte slänga däng på alla våra gäster helt plötsligt att de inte är viktiga. Det gör jag inte heller. Jag försöker att höja vår dagliga gäst här till skyarna. Ja, vi har ju Niklas Olsson, alias presidenten eller ordförande eller vd eller vad ska vi kalla det? Han är en av de 12 också. Vi säger precis ordförande. Men du är ju också en av de här som tillhör The Councils of the Elders. Så kallar oss. En av de 12. Jag kallar er för det. Okay. Jag har döpt det till det. Ja. Men det betyder att då är du en av lärjungarna. En av de 12 lärjungarna som ska berätta så här ska det gå till. Är det riktigt? Vi är inte 12, men nästan. Nästan, okej. Men kan du berätta först, vad är det här för någonting? Det här äldregruppen som sitter där vid runda bord och inte har samtal med frossade kyckling och reben och dricker öl. Jag trodde det här var viktiga grejer som skulle hända där borta. Ja, men man måste äta också. Okej. Nej, men det är ju så som ni vet så har jag alltid Kiss jobbat rätt nära mycket fansen då. Lite bakom kulisserna som har hjälpt dem genom åren. Och det är något Pophouse kommer att jobba jättemycket med. De vill jobba nära fansen. Och de börjar redan i somras och intervjua en hel massa och sätta ihop som en, vad ska vi kalla en panel? En fokusgrupp helt enkelt. Ja. Och höstas blev det då klart och jag var en av dem som blev uttagen. Ja, du var lite nervös i uttagningarna, kommer jag ihåg. Det var lite som Mellot där man fick kvala och så komma in. Och... Nej, så farligt var det inte. Var det inte det? Det är egentligen folk som har gjort rätt mycket redan med Kiss och hjälpt dem genom åren. Det är inte bara att man har syns och man måste ha någonting att stå på också, stabilt. Ja, men lite är det så. Folk som har gjort grejer och jobbat med dem och etc. Så det var liksom, vi blev kontaktade av dem för att de hade fått en lista på människor som Kiss tyckte om och jobbar med. Se där. Vilka är det som är i gruppen som man känner igen då? För det finns ju bilder där, jag kände ju bara, som jag kallar det då, Super Mario, italienaren, som alla vet, som hade Kiss International, spanska Matadoren som spanska klubben, och sen Vikingen som har den svenska klubben. Alias nordiska klubben kan man kalla. Och sen är det lite kända killar från olika poddar i USA. En tysk kille och en engelsk också. Så vi är 9 plus
Keith LaRue sitter också med, men han sitter på olika stolar, så att man är en del i det. Sitter han där och skvallrar lite när nu till poppausen, nu är han Niklas ute och cyklar och lyssnar inte på honom. Nej, så att, men vad var det här första då? Var det en kick-off ni hade? Det var en liten kick-off som vi var i Vegas över helgen. Fredag, lördag, söndag som gick. Och vi åkte över några dagar innan, jag och några stycken då. En del av oss känner varandra sedan innan, en del av oss känner inte varandra sedan innan. Så vi var över några dagar innan, vilket gjorde att vi var även ute. Som många vet så bor både Eric Singer och Bruce Kulick i Vegas. Vi var ute med Eric och käka, och för Bruce kunde inte. Han skulle ut äta med sin fru och några businesspartner. Men det visade sig sen att de hade bokat på samma restaurang en timme senare efter vi kom. Så att, Jaha, okay. Så det ordnade sig, man tror. Det ordnade sig. Det ordnade sig där. Ja. Men den här gruppen här nu som ni sitter där, jag vet ju i alla fall att en från Free Sides of the Coin är med i den gruppen. Och så har du Mike Brunn också. Mike Brunn är med, och det har ju kommit ut väldigt mycket rykte. Jag vet att Niklas har varit en av de tystare. Han har varit så här diplomatiskt svensk, som ett föredöme. Medans, jag tror de flesta europeer har varit föredömen på det i alla fall. Men vi har ju olika, ska man säga, vi är väl olika bakgrunder och olika vad vi behöver ha fram och inte. Nej, för amerikanerna har ju bubblat hit och dit och allt möjligt och sånt här. Men när man lyssnar på honom så har han inte sagt så mycket, så att det många gånger är det Mike Branwell som råkar glappa lite och som svara på frågorna, Mike då i sådana fall. Absolut. Så att många av de fotona som lades ut för gruppen och sånt, det var ju det egentligen jag bara var taggad i. Ja. Men det var okej i alla fall. Vi var ju där med, som sagt, med Pophouse. En del, vad ska man säga, ett gäng därifrån. Och Doc McGee har någon från deras management, och Tommy Taylor var också med. Ja. Det var ju många, men inte Gene och Paul, de kom inte på det där. Inget från Gene och Paul. Nej, de har lämnat det där redan. De äger inte Kiss längre. Nej, har de lämnat det då, eller är de så att man kan ringa dem och fråga, eller har de... Där är jag vet inte exakt avtalen hur de ser ut, men att man, vad ska man säga, man jobbar ju för, de vill att varumärket ska leva vidare, vilket innebär att de gör ju hjälper i Pophouse med grejer också när det behövs. Det är säkert så, utan att veta, så har de säkert en liten del för kanske fortfarande kvar, vilket kan vara smart, för att har du en liten del kvar så kan du också tjäna lite på att vara med i att synas och pusha fram. Ja, samtidigt ha lite påpekningar också. Ett litet ord med i det, så att man inte bara blir körd i historia. Ja. För att jag tänkte vi skulle släppa en bomb här, för det måste jag tänka, den måste ju ha kommit upp i diskussionen. Det är den här berömda guldskivan. Vad tyckte den här gruppen utav Elders här nu? Vad kom ni fram till? Att det var ett magnifikt köp, och fick ni med en hem varsin sån? Nej, vi fick ingen med oss hem, men jag kan avslöja att en är såld i alla fall. Oj, en är såld i alla fall. Se där. 20% är sålda. Så då gick ju kampanjen plus då. Ja. Vad säger så? Ja. Men vad ska man säga om den? Alltså, det är väl ungefär som när de släppte Monsterboken och Kistan. Publicitet. Va? Fast Kistan var ju ändå en grej du kunde ha nytta av. Ja, så att den är ju bra på det. Som kylskåp först, och sen kan du lägga det i den. Ja. Men när den kom så var den kontroversiell. Jag tror inte den hade varit så farlig idag. Och den prisbilden var kanske inte så farlig idag som den var då för 20 år sedan. Jag har ju passat på att kolla upp det här med Kistan, i alla fall då. Först så blir det den här vanliga grejen att man blir, vad i helvete? Ja. Och sen så sitter Mr.
ser man sig själv och säger förresten, vi har kondomer också. Men då var jag liksom tvungen att kolla, vad fan kostar en kista nu för tiden? För jag har ju lagt både mamma och pappa i vigd jord. Och konstigt nog så är det billigare att köpa en kisskista än att köpa en, vad man kallar för en billig kista. Ja, den är prisvärd. Och jag vet inte om de här senare versionerna är ett kylskåp, men de första var ett kylskåp också. Det har kommit några olika varianter. Jag tror det är 2 eller 3 olika kistor det finns. Okay. Nej, en kista, alltså normalt sett så det är fan inte billigt att dö. Nej. Var det en tillfällighet nu att det var i Las Vegas som ni träffades? Eller fanns det ett speciellt skäl till just den orten? Nej, det tror jag inte. Vi skulle träffas någonstans och det var ju många amerikaner också. Så antingen fick det flygas folk från Europa dit eller som vice versa. Sen kan det ha varit lite med Tommy och Doc och de kanske har varit där några dagar innan och gjort lite annan business, det vet jag inte. Nej. Är det lätt att ta sig till Las Vegas? Eller till Las Vegas? Ja, där. Ja, men du har direktflyg både från London och Frankfurt. Ja, du har det. Okej, så Ja. Det kan ju vara därför också att det finns mycket flyg i USA som åker dit eftersom det är en sån här stad med underhållning. Ja. Så Och någonstans, vi pratar inte avatar och så precis för att det är så långt framåt. Ja. Och det är väl utanför vår grupp om man säger. Det är liksom inget vi ska lägga oss i. Vi hade inga önskemål så här, 74 spel. Nej, alltså, 75. Alive. Det skulle vi tycka om. Nej, men jag tror den biten är så här, den får vi se när den blir klar. Ja. Och det är ju megaproffs som håller på med det. Men den är väl tanken vad jag har förstått att den ska ligga i Vegas, så att det är mycket möjligt att de har varit där och gjort någon business innan. Så det så. Ja, det har de sagt i första releasen där att det var London var aktuellt, men sen var det andra ställen också i världen. Och då har jag för mig Los Angeles och Las Vegas nämnde de båda ställena i sådana fall. Ja, och de som inte har kunnat hålla helt tätt har ju pratat om någonting, jag tror det heter The Dome, där U2 spelade för inte så länge sedan och hade en det här som man har i Los Angeles, man åker dit och så är man där jättelänge och spelar. Men sfären är en helt annan sak, för att vi var utanför sfären och det är inget du kan köra en avatar-show i. Okej. Ja, för den är väl rätt så öppen inuti. Det är videos och grejer. Ja. Så, tittar man på YouTube när de spelar så är det väldigt naken scen när de står på. Och de står väldigt långt ner också, så att de är bara som ett litet tillbehör till sig själva. Ja, så men lite så är det. Så att men just nu visar de varje dag en YouTube-film där inne som du kan gå in och se. Jaha, okej. Var du där inne? Nej, vi gick faktiskt inte in där. Det gjorde vi inte. Okej. Men det här var ju inte första gången ni har haft samtal. Ni har ju ändå haft samtal via länk och sånt där. Vi har haft något teamsamtal och sånt innan. Så att det här var första gången ni träffades och fick känna på varandra lite och sånt där. Uppstod det någon vänskap där som du inte hade räknat med och lärde känna? Ja, men det var jättefamiljär. Det var det. Och så är det lite när Kiss-fans stöter ihop och de jobbar jättemycket för fansen. Och det kommer vi märka genom åren. Ja. Vill du börja med läckorna, det du kan läcka? Det låter som det bubblar i det lite. Nej, men det är inte så mycket egentligen. Nej, men det har kommit ut lite grejer i veckan ju. Ja. Det är egentligen bara lite nyheter och sånt. Och just det här att det har varit en diskussion kring den här gruppen etc. Och folk har det väl diskuterat... Har du sett negativa nyheter också? Eller? Ja, men det har det varit också. Har det varit det också? På en del amerikaner och så, där har vi sett. Vad har de varit negativa då? Att det kommer europeer med där? Eller? Men det hugger väl mot vissa amerikaner. Jaha, det ska... Men så är det alltid. Varför den personen med? Varför den personen med? Men... Jaha.
Ja, det är lite tråkigt, för det har inte jag sett här annars. De kommer säkert jobba med ytterligare expertishjälp. Detta är bara en grupp som, hur ska man säga, vi är inte specialiserade, jag är inte specialiserad, jag tycker om alla är med Kiss. Och det var det de sökte i början också. Men det gäller väl att man har ett rätt så brett, så att det inte kommer någon som bara har fokus. Och om jag säger så här, har man Animalize-fokus bara, så skulle man inte passa in i den gruppen, tror jag. Absolut. Nej, inga namn nämnda, men... Nej, eller du bara liksom största delen av din kunskap och så bara ligger på avsminkade Kiss eller bara 73-75. Men det säger ju inte liksom, för du kan vara en expert på det området. Ja, det kan man vara. Och kunna behövas vid projekt framöver. Och det vet jag att jag hade en diskussion nu med dem, att Söla, det är många som har intressen i vissa som är perfekta användare. Ja, vi har väl alla det här som specialintresse mer. Ja, men så är det. Och det är ju det som är gött ju. Marknadsförde du Kiss Army Sweden där och frågade om vad man hade gjort, alla grupperna och personerna och sånt? Ja, jag plockade med tidningar. Det var mest till de amerikanska killarna. Ja. Vart de imponerade och ska lära sig svenska? På paus har vi våra tidningar framme. Ja. De sa att de ligger på bordet och på kontoret. Jaha, oj. De tittar på dem. Så. På Space Ace-huset där. Ja, du har ju varit där uppe också. Så ja, jag har varit där. Och det står ju Space Ace, fast jag vet inte om Space finns kvar längre där som företag. Den är nog borta, den skylten, tror jag. Det är ett bra namn om inte annat. Ja, det är synd att den är borta, för det var snyggt. Nej, men som denna vecka så det har kommit en soundboard release. Ja, och den är ju väldigt kontroversiell. Ja, absolut. Vad är det som ska komma där egentligen, och vad kommer inte komma? Det är lite så här. Man måste tänka så här också, att allt som har med musiken att göra, det är ju visst, Pophouse får man väl in och tycka, men det är fortfarande Universals som äger musiken och vad som släpps. Det är likadant med boxar och sånt. Du kan gå in och tycka och tänka, men i slutändan så är det Universal som äger musiken. Angående allt med Eric och Bruce på merch, så är det så att det finns inget lagligt eller kontrakt som säger att Kiss / Pophouse då, men Pophouse är Kiss, får använda Bruce och Erics ansikte på merchandise. Okej. Okej, det är därför det är på vinylen men inte på allt annat. På vinylen är en annan sak, för det går på musiken. Men du får inte ha det på merch. För det finns inget kontrakt på det. Då får man göra, antingen får man gå till dem och fråga om de vill. Men då kan de säga, nej, men jag vill ha en del av pengar då. Vilket det är amerikanskt. Det lär väl hända, kan jag tänka mig. Ja, absolut. Va? Ja, men det är väl inte så konstigt egentligen. De måste ju ha inkomster också. Ja. Så att men allt som har med vinylen att göra, likadant som om du stoppar en poster i eller sånt där, så ska det funka. Bara det har med musiken att göra så länge. Okej. Och där var det väl en del kontroverser kring vilka medium som det här skulle släppas på. Jag som ser det fantastiskt vart det lite sådär, va? Ja, det är jag inte fått riktigt klokt vad som kommer och vad som inte kommer, för det står ju olika saker. Japan-scenen kommer ju. Japan-CD kommer? Ja. Den kommer, för den har de visat reklam på redan idag på Facebook överallt. Är det den här CDn, samma konsert fast på Japan-release? På Japan, ja. Aha, okay. Och det är väl lite oklart
om den ska komma på svart vinyl och vanlig CD också. Det är väldigt diffust det där alltihopa. Är det limiterat som vanligt fortfarande? Den här är den första där, det är ju den är väldigt limiterad, men det är ju en Kiss Online-produkt. Ja, så då är risken att den är limiterad. Ja. Jaha, de har inte lärt sig det. Och sen var det 3 vinyler. Och sen har jag ju sett, Destroy Alive tyckte ju lite tveksamt om omslaget. Magnus var väl alldeles till sig, de andra var lite lugnare där. Och jag kan väl hålla med att den var väldigt plottrig. Ja. Och den var inget sammanhang tyckte jag. Så att jag hade nog föredragit det där renare koncept och kanske tonat ner den där illustrationen så att den hade funnits som en nedtonad. Men de gör ju som de själva vill förstås. Jag vet inte vad ni tycker om den. Jag tycker det är kul att man har bilder. Sen om man kanske hade haft den på något mer stilrent sätt. Jag vet det var något fan som gjorde lite olika collage innan som var jävligt fräcken. Ja. Men är det gatefold där då eller är det så här man bara stoppar in? Nej, det är det inte. Det är det inte. Det är bara 3 platser som ligger i valet så som det har varit andra. Det känns ju lite grann som det här är ju då en serie med plattor som man nu har gett ut under ett antal år. Och då hade det ju varit himla bra om man hade liksom respekterat serien och fortsatt så att man har liksom en serie som ser lika ut. Och sen ifall man då gör som så att man slänger någonting i en affisch eller liner notes eller vad det nu kan vara. Det hade ju varit otroligt... Nej, det är en affisch i denna. Det är i första gången. Ja, och det är ju skitbra. Ja. Och därför hoppas jag då som ser det fantastiskt att japanerna har någonting som de kan komma med. För att det var ju dilemmat också på CD. Det var ju att det kom ju, både om jag minns rätt nu, både vitt omslag och även en sån här modernt, ofärgat. Okej. Mer naturellt papper då. Okej. Men har ni beställt boxen eller? Det har faktiskt inte vunnit nu för att när jag landade i måndags kväll så var den precis ute. Vi fick se den i söndags på bild, men... Men inte att du fick uppleva den live eller så, hålla i produkten eller sånt. Ja. Men vad tycker ni att det är spännande produkt annars? Ja, men det tycker jag i alla fall. Det är lite så här ut med soundboardsinspelningarna. Sen kanske man kan ha, det finns ju säkert jättemånga, men man kanske kan ha något, göra det här off the soundboard eller även på någon streamingtjänst med andra konserter så att du kanske släpper en på vinyl, en Asylum på vinyl, men du släpper 3 Asylum på som streaming, va? Vem vet? Ja, det vet man med. Men kommer inte folk bli sura då som vanligt för att det är deras favoritkonsert som ligger på streamingen eller tvärtom eller sånt här och så blir det sura miner, så att vi får väl vara glada för det som kommer där alltså. Men det är lite kul att de vågar ändå så som en Asylum-spelning tycker jag. Ja, att den är osminkad, det är ju lite häftigt för det var ju ungefär sån här 84-grejer med Mark Santion. Det var ju ingen som hade räknat med att den skulle komma. Så det här var väl lika stor överraskning. Och enligt de här stora samlarna av bootlegs och grejer så har inte den funnits ute alls i cirkulation. Ja. Så det är lite tyckt. Ja, men då vet vi att Johan Wallin kommer väl recensera sönder och samman den där. Då. Ja, men det tycker jag. Sen vet jag inte om ni såg idag att hemsidan är uppe. Nej, jag har inte hunnit titta på den ännu för jag har ju opererat mig idag i ögat så att jag har inte hunnit titta på någonting. Den nya Kiss Online har gått live idag. Okej. Och du tyckte? Nej, men det är en ny typ av sida, va? Så att det är... Är den bra eller? Jag har bara snabbt varit inne på den så att, men det tror jag säkert den blir. Den är under uppbyggnad och det är som de förklarat, jag kan inte allt det där men det kan säkert ni 2 datamöra. Hela Kiss Online som den var innan låg på så många olika plattformar så att den var nästan redo att braka samman. Jaha, gjorde den det? Jag tittar nu är jag inne och tittar. Det är ju en gammal bild här faktiskt från början. Men det här tyder en hel del på att vad man skulle ha gjort
är ju att man skulle ha sparat ner hela den gamla sajten. Så att man har... Alltså, mycket av det materialet kommer nog på något sätt upp igen. Ja. På något sätt. Det är lite annorlunda stuk här nu faktiskt. Ja. Det är ju inte... Ja, det är inte mer som... Nu är det mer bevarande utav bandet. Det finns stories. Och det finns musik. Man kan handla. Album. Videos, store och allt det här. Så det, och du ska joina Kiss Army där. Det var lite annorlunda shop det här. Eller sida helt och hållet den här gången. Ja. Och sen om du går in på Kiss Army-sidan där så är det så faktiskt att de drar igång Kiss Army igen ju. Ja. Du kan bli medlem. Det finns 2 olika varianter. Du kan vara gratismedlem och du kan vara VIP-medlem. Ja. VIP-medlem så kan du då gå in så ser du då att du får någon lite merch. Du får olika accesser. Bland annat vid olika släpp så kommer det vara 24 timmars innan det står lite roligt här. Free access to all tickets. Till all tickets. Till alla förbokning för biljetter. Vilka biljetter då? De har ju lagt av. Ja, men det kanske är kommande vän. Det är något mystiskt på gång här nu. Nej, men sen, du har ju en avatar sen också. Ja, du tänkte på den. Okej, ja. Fast den är ju om 2 år. Så att, ja, men du får ju en ikonisk välkomkit med en t-shirt 2025 och en pin. Och du får en poster också. Jaha, posten var ny där. Ja, du som är inne där, Marco. Vad kostar det? Jag har inte tittat och det är väl... Men det var väl ungefär som det kostade förut också. Ja, absolut. Ja, 50. Och sen har du där pre-grejen där ju. Där du kan köpa för 24 timmar på dig. Och där vet jag vi diskuterar lite kring vissa grejer som är väldigt limiterade. Att de ska ligga där först och främst. Okej. Och det kommer inte vara kanske så många du får köpa som du får göra idag. Nej. Och sen kommer det bli specialmerch bara för vipparna som de kan köpa. Har de funderat någonting på det här med att börja med förhandsbokningar på boxar och liknande och sånt här överhuvudtaget? Har det varit nämnts någonting om det? Nej, det var inget vi pratade om. Nej, okej. Ja, jag ser att de gör mycket reklam här för Asylum-turnén här nu. Det kommer upp en video där man får se och det är mixerbord och allt möjligt här nu. Och publik alldeles galen. Det är lite tråkigt. Jag vet inte, var det sådär 85? Var publiken sådär galen? Det kanske de var. Ja, men det var roligt att gå på konsert på 80-talet. Ja, det. Men det är ju roligt att den har fått ett lyft i alla fall. Men det jag verkligen inte hittar här nu, det är faktiskt att nu ska sidan, vad jag uppfattar den, uppfattas mer tidlös, för det finns ingen nyhetssektion. Nej. Det kommer ju... Du ser här om du är medlem. Ja. Oavsett gratis eller inte så får du newsletter. Okej. Så att man får veta vad som händer. Det är väl så man vill dra ihop fan-communityn. Så att, men det är ju en bekräftelse också här att nu är det ju inte så att Kiss är ute och turnerar, man behöver inte marknadsföra. Och deras förra sida var ju väldigt gammaldags faktiskt. Ja, men det ser väl likadan ut för fan i många år. I 15. Ja, men det var ju lite så. Det var länge faktiskt. Ja. Så att det är lite annat tänkt där och de använder videos och sånt där. Så det är ett lyft, så det får man väl titta på lite och smyga på. Ja, men absolut. Jag tror man bara får snurra runt lite på den och sen kommer den byggas på och sen måste lära känna den. Ja. Sen måste det finnas en länk där till de här internationella fanklubbarna, för det måste ju finnas några stycken i alla fall. Att man kan... Ja, det beror ju på hur de vill marknadsföra det vet ju inte jag. Det kanske kommer sen. I alla fall ifall jag var förr kan jag säga. Jag kan prata om förr.
Då var det väldigt nyttigt och bra för alla att veta att det finns inte bara en amerikansk, utan det finns även en som tar hand om de lokala fansen och ser till att men tänk på att det är pre-internet i sådana fall. Ja, men samtidigt Bernt, så var det väl inte den amerikanska fanklubben, de gjorde inte reklam för de europeiska. Nej, det gjorde de inte, och det är ju någonting som var lite sorgligt, kan jag tycka. Däremot så var de ju otroligt välvilligt inställda, i alla fall i början på 80 och slutet på 70-talet, att dela med sig av den rätta informationen. Absolut. Måste jag säga. Då var den rätt i efterhand. Men det har de väl gjort fortsatt också, men det är det här att jag vet inte om det är något band som riktigt skriver vad som finns och sånt där. Jag har aldrig sett det på något annat hårdrocksband heller. Jag tror inte Metallica heller gör det. Jag vågar inte svära på det. Ändå är de ju en stor sida. Men jag menar, de är stora och fan själva av alla fangrejer som görs, tidningar, podcast, de lyssnar på mycket. De lyssnar säkert på er också. Jaha, oj då. Det är bra det. Det låter läskigt. Ja, och de är jättetacksamma. Alltså för det är väldigt högt i taket när man pratar. De vill veta vad fansen vill ha. Sen kan du aldrig tillfredsställa alla, men det ska vara högt i taket. Jag menar... Nej, för jag satt och pratade på det här ordet är fritt där. Men det kom inte med, för det fick jag ta bort, för att det var ju så att jag råkade nämna dig där då innan. Och så frågade jag dig om du ville eller inte, så tog jag bort det där. Men nu när det har varit, nu har det kommit ut ändå bilder och alltihopa, så nu är det en helt annan sak. Men där tog jag upp den här frågan, när det ändå är en grupp med människor, så är det ju väldigt viktigt att den här gruppen kan tänka ett större perspektiv. Och inte bli den här som bara ser till sina egna intressen. För sånt finns det ju i bostadsrättsföreningsstyrelser, överallt i företag. Folk som bara ser på sina egna intressen, att det är viktigt, och inte tänker på det stora. Och det där måste ju vara väldigt svårt att sålla i sådana fall. Vad som är vettigt och bra. Absolut, va? För att är du till exempel, vi säger att du är supersamlare av singlar. Ja. Då kanske man bara vill pusha mot det. Men jag menar, du får titta för vad tror man fungerar, vad tror man de ska satsa på, vad vill folk ha. Men sen finns det ju två olika marknader, amerikansk merch och hur de ser på det och vad vi tycker om, va? Häröver. Men märker du att det är en stor skillnad på amerikanska fans och icke-amerikanska? Ja, men det är det. På vilket sätt är det skillnad? Jag skulle säga europeer mer mot musik, böcker, mer kvalitetsgrejer. Jaha. Så att amerikanerna vill bara ha det lätt ungefär. Och en tröja och en skiva, eller? Men ta en grej som de här Mr. Potato Head. Ja. Ni vet om. Ja. De är skitstora i USA. Nej, de är väl döda nu redan för länge sedan. Ja, det är det. Men många har ju vuxit upp med det. Så för dem, jag kommer ihåg när de kom, tänkte vad fan är det för jävla skit? Det var en jättestor grej för dem ju. Ja. Det är väl så ungefär som trasan och bananer för oss. Lite så. Lite att väl ha det här och olika kulturer och sånt här. Och... Men det som jag tror är viktigt också när vi nu är inne på merch och skivor och sånt där, och det är att det måste finnas en tillgänglighet för européer att kunna handla grejer utan massa tull och hela den här biten. Ja, men det kanske kommer tack vare att Pophouse är ett svenskt företag, är i EU, så att man utav skatteskäl kanske gör så att det kommer automatiskt Det kan ju också vara värt att stöta på den biten, för att om man har ett amerikanskt intresse, och nu så är det tvärsom förvisso, Marco, men att man glömmer bort, för att som det har varit nu när det gäller att köpa till exempel Kiss-plattor, det har ju varit USA, Kiss Online, det har funnits en brittisk historia, och det var ju bra så länge som Storbritannien var med i EU, men absolut, nu får ju de bo i sin hörna.
Och sen så hade vi då tyska Universal och fanns även en holländsk sajt man kunde beställa ifrån. Och det handlar ju också om att det måste finnas en lätt tillgänglighet när det gäller plattorna. Och även om man sen går ner på Riks, det vill säga, vi kan ju ta min lokala skivfönstret i Nynäshamn. Han blir alltid så besviken för han får aldrig skivorna, för Universal säger nej men det tog ju slut på en gång. Istället för att man har en vettig upplaga. Och så här har det låtit i de sista åren. Det är väldigt sällan han har fått någonting. Men samtidigt, hur många, om vi ska vara ärliga här nu, och till exempel här med soundboard, så att det ska vara vettig upplaga. Hur många är egentligen intresserade av den där soundboarden och äga den? Nej, jag har i alla fall här. Ja, men jag köper också, men jag vet inte, vi kanske tror det är 10-tusentals. Ja. Det kanske är en upplaga på 4000 ex. Ja, jag tror inte att det är så mycket fler. Nej, men det kan ju vara det och så. Ja. För tänk på att bandet har ju nu lagt av, och det verkar ju allmänheten veta, för det får jag fråga. Ja, men de har väl lagt av nu, säger många. Ja, de har lagt av, men de finns fortfarande, existerar, och det ska komma det och det. Jaha, jag trodde de hade slutat. Det är ju den bilden många har, och när massan har lämnat, då står vi bara hardcore-fansen här, och det är viktigt att tänka på att den är inte så stor, den klicken igen. Nej. Men det här var ju inte första gången ni har haft samtal. Ni har ju ändå haft samtal via länk och sånt där. Vi har haft något teamsamtal och sånt innan. Så att det här var första gången ni träffades och fick känna på varandra lite och sånt där. Uppstod det någon vänskap där som du inte hade räknat med och lärde känna? Ja, men det var jättefamiljär. Det var det. Och så är det lite när Kiss-fans stöter ihop, och de jobbar jättemycket för fansen. Och det kommer vi märka genom åren. Ja. Vill du börja med läckorna, det du kan läcka? Det låter som det bubblar i det lite. Nej, men det är inte så mycket egentligen. Nej, men det har kommit ut lite grejer i veckan ju. Ja. Det är egentligen bara lite nyheter och sånt. Och just det här att det har varit en diskussion kring denna gruppen etc. Och folk har det väl diskuterat... Har du sett negativa nyheter också? Eller? Ja, men det har det varit också. Har det varit det också? På en del amerikaner och så, där har vi sett. Vad har de varit negativa då? Att det kommer europeer med där? Eller? Men det hugger väl mot vissa amerikaner. Jaha, det ska... Men så är det alltid. Varför den personen med? Varför den personen med? Men, jaha. Ja, det är lite tråkigt, för det har inte jag sett här annars. De kommer säkert jobba med ytterligare expertishjälp. Detta är bara en grupp som, hur ska man säga, tycker vi är inte specialiserade. Jag är inte specialiserad, jag tycker om alla är med Kiss. Och det var det de sökte i början också. Men det gäller väl att man har ett rätt så brett, så att det inte kommer någon som bara har fokus. Och om jag säger så här, har man Animalize-fokus bara, så skulle man inte passa in i den gruppen, tror jag. Absolut. Nej, inga namn nämnda, men... Nej, eller du bara liksom största delen av din kunskap och så bara ligger på avsminkade Kiss, eller bara 73-75. Men det säger ju inte liksom, för du kan vara en expert på det området. Ja, det kan man vara. Och kunna behövas vid projekt framöver. Och det vet jag att jag hade en diskussion nu med dem, att det är många som har special intressen i vissa som är perfekta användare. Ja, vi har väl alla det här som specialintresse med. Ja, men så är det. Och det är ju det som är gött ju. Nej, men något som jag faktiskt har missat, som Pophouse har gjort, och jag tror många, jag vet inte om ni har sett det, de gjorde ett samarbete med NHL-klubben Montreal Canadiens för ett tag sedan. Den har vi inte sett här. Vad gjorde de då? Det var i samband med någon match. De gjorde merch. Det var på storbildsskärmar. Folk kom sminkade till NHL-matchen. Och sen var det Kiss-musik etc. Jo, men det har jag sett lite på Viaplay.
Och jag bara tänkte, vad är det här för jippo? Sen tänkte inte jag på mer på det. Nej, men, okej. så att den hade jag totalt missat om jag ska vara ärlig. Men varför gjorde de den då? Vad var vitsen med det? Nej, men det är väl olika reklamsyfte och synas och vara med överallt och bygga varumärket och förlänga. Eller tyckte de att kanadensarna behövde lite stöd? Det är mycket möjligt. Ja, det finns amerikanare som är snälla. De gjorde det med New York Rangers häromåret också i samband med Garden-spelningarna. Ja, det kommer jag ihåg. Då var det mycket häftiga saker. Så det tyckte jag var lite häftig grej. Så att det är ju... Nu får vi inte glömma att Montreal ligger ju inte i USA utan ligger i Kanada. Jag sa ju det. Att det var därför att de var snälla mot kanadensarna. Eftersom de har ändå varit så elaka här nu en längre tid. Sen har vi Dress to Kill-rundan i New York också nu framöver. Ja, den var lite oväntad och samtidigt så var det så här. För det kom ju den här YouTube-videon, den har väl alla sett. Den här killen som går igenom och han visar. Och att kissnissarna måste ju arbetat med den här också ett bra tag innan man lanserar någonting. Absolut. Så att de har ju jobbat ungefär parallellt utan att veta om det. Utan att veta vad det. Jag tyckte det var en rolig idé för det att när vi var i New York i 2019 där, då fanns det ju ingenting sånt och då måste man ju själv titta och då använde vi Alex artikel att gå efter. Det var den man gick och tittade där, då åker vi dit och det hade ju varit bra om man säger nu går vi 50 meter fram och då har vi kommit här och sånt här och där är det. Vi gjorde även Destroyer någon artikel, det var han Tony Mann som gjorde massa ju. Ja, vi har både Alex har gjort i Destroyer också och sen gjorde den här han Ronnys kompis gjorde ju en nyligen, men jag har inte varit i New York sen 2019 så jag vet inte hur bra den är. Den är säkert lika bra också att man kan gå och titta olika ställen. Det är också en grej man kan, jag tänker långt framåt, nu tänker jag bara högt utan det är inget, alltså tänk att göra en bok Kiss i New York och sen på alla olika ställen. Ja, jo, men det finns ju mycket roliga grejer där som folk glömmer bort, men det är ju så här nördprodukt här. Ja, absolut. Det är så nördigt så. Det är så nördigt, men det är så häftigt så att... Ja, så den grejen kommer säkert, det är lite mediagrej och vi kan ju följa den här hemifrån också, det tycker jag är rätt schysst. Det finns en intressant grej när du säger det här med Kiss i New York. Det finns ju liknande böcker för ABBA i Stockholm som tyskarna. Tyskarna är helt jävla tokiga de där böckerna. Ja. Och det tycker jag är coolt för att allting, och det är det som är så bra med Pophouse, det är att allting ABBA-relaterat, det är bara att översätta och stoppa på rätt ställe. Men var det en bok det? Var inte det en app det där som var... Det finns en bok, det finns en karta. Aha. Och sen nu till sommaren så kommer Carl Magnus Palm, en av motsvarigheten i ABBA-världen till Bergdal. Han kommer köra en busstur i Stockholm för de här riktigt nördiga ABBA-fansen. Men den här i New York, var inte det en app? Var det en bok man skulle köpa då? Eller vad var Nej, det är en app. Det är en app. Okej, då hade jag förstått det rätt. Boken är bara något jag tänker så högt. Men appen tycker jag väl är... Det är väl nästan smartare än att behöva boka en guide att du har en app istället och då kan du ta det. Du kan ta den turen när du vill. Mm. Ja. Och det är då storyna där är de inlästa av en kille i New York för att du ska få det New York-uttalet och hela biten. Så kanske de har lagt in lite musik och så här New York-feeling. Absolut. Och sen jag tror den dagen så de första 50 som har gått hela rundan och sånt där, de får en tröja som kommer stå och delas ut. Jag tror det är liksom stoppet blir ju vid lyktstolpen. Ja, men jag tycker det var en rolig grej i alla fall. Ja, men det tycker jag också. Det var en positiv nyhet att Kiss själva inte hade tänkt på det redan till 2023-spelningen i New York och lanserat den där. Tänk när det ändå var så mycket Kiss-tokigare. Så massvis med folk där, den här rundan där och lyssnar på. Det var lite roligt att se. Men det är likadant. Nu är detta ett fan-event. Men tänker jag åka över på den här grejen så ska vi ha Cadillac i höst. Ja, det har jag sett också att det ska komma. Ja. Nu är det väl, i dagsläget är det inte någon officiell
Nej. utan det är ett fan-event. Men det är också en så jävla cool grej. Ja, men det är en liten stad, tänk på det. Ja, men Det vi som svenskar i alla fall, vi har ju sett det här ända sedan postertiden. Det var ju det är ju 75, så vi fantiserade om hur skulle det vara om de kom till min skola ifall vårat idrottslag gjorde de här grejerna. Hade du åkt runt i Rågsved då? Är det du tänker ja, på? för fan. Rågsvedsskolan, välsminkade. Herregud vad roligt. Jumpa så dra upp basketkorgen så den är tillräckligt högt uppe här. Ja, okej. Ja, men vad har du inget mer roligt att bjuda på, Anna? Den här, om vi säger den här läcka med Dress to Kill-boxen. Hur ser det ut med det? Kommer det eller är det... För Bernt och de har börjat frågasätta mig när jag säger att den kommer. Ja, men det kommer någon box, ja. Men vad den innehåller det är ingen som vet ännu överhuvudtaget. Inte riktigt 100. Nej. Har du hört någonting? Du behöver inte säga, kan bara säga ja, jag har hört någonting men jag kan inte säga det. Nej, jag har inte gått, jag vet de som jobbar på det men jag har inte riktigt gått in på det. Nej. Men för det är ju en häftig grej. Men kan det komma då också en Alive-boxen senare? De har sagt 2 boxar detta året. Ja. Jag är inte på oss själv utan, men det har vi redan fått via det var ju Keith som sa det via Kiss Live Auction. Ja, han gick ju där. Kiss Live Auction heter det. Ja, han kunde inte hålla tyst och sa någonting. Ja. 2 boxar och jag menar, och det var som de sa till oss när vi var där. De vill ju gå 4-50-årsgrejerna så att man har missat 74. Ja, det var en stor miss, men det är inte mycket att göra. Det låg ju det låg väl att Kiss inte låg i framfart med det själv. Nej, och sen var det ju mitt i dealen också, alltihopa sånt här. Så att det... vad man ska veta och så, det är ju som vissa av de här grejerna kanske måste börja planeras över ett år innan. Men med de här boxarna, om man tittar på Creatures of boxen, det är mycket jobb på den. Ja. För man har ju fått kontakta konstnärer för vissa fotografer och mycket rättigheter. Så ska pressas och lanseras och så att jag tror inte Kiss gjorde, de hade inte själv någon plan. Så hade inte dealen med Pophouse gått igenom så tror jag det hade varit lika. Förra året hade sett likadant ut som det gjorde ändå. Vad fick vi? 5 anniversary releaser. Ja, det var inte mycket. Men det... Alltså, det är alltid någonting. Ja. Nu samlar ju inte jag på sånt så för mig spelar det ingen roll. Jag tycker att det är roligt att lyssna och titta på det i sådana fall. Men... Det är gött att gräva i de där boxarna. Ja, för fan. Men om man tittar på så folk säger att det kommer inget, det händer inget. Men det gör det faktiskt om man tittar lite allt som har hänt hittills så. Sen behöver man inte tycka om allt. Nej, det är inga problem med. Men då är det ju en bra grej att man faktiskt har örat mot marken. Man kanske till exempel kan lyssna på Let Me Know-podden när vi intervjuar dig eller vem det nu kan vara. Men det där med att tycka om allt, det kan man ju aldrig göra. Och alla får ju ha sina egna nischer. Det är bara att acceptera att det kommer saker som inte jag gillar. Och det är väl ingenting att oja sig över det. Egentligen. Nej, men en box är fint. Ja, du vill alltid. Men kommer du köpa boxen eller ska du titta på den bara, Bert? Det beror ju på hur arbetssituationen ser ut. Jag är väldigt svårt att gå till min a-kassa och säga att nu är det så här att det har kommit 2 stycken kissboxar så jag skulle vilja ha lite mer i a-kassa den här månaden. Det kan man väl? Ja, jag kan göra men det lär inte hända någonting. Det vet man aldrig. De kanske tycker synd om dig. Ja. Vad finns det mer, Niklas? Herregud, du måste ha du hade en hel lista här med grejer. Vad ös? Det vi kanske ska titta på som kommer nu, det är ju den nu. Den där har jag tittat på hur länge som helst. Är inte det där någonting som tillhörde förra månaden? Där? Nej. Men vad har du att säga om nya Destroyer då? Det hade som sagt, den har precis kommit, ska packas och skickas ut nu. Jag är nöjd med den. Ja, det skulle väl bara fattas någonting annat. Jag är nöjd med den. Ja, mycket nöjd med den. Jag tror vi är alla nöjda.
Förra nummer kanske inte var ett av oss starkaste. Det var ingen fel på det numret heller. Nej, Niklas. Detta känns mycket starkare i alla fall. Alltså? Är det för att det är Animalize-turnén? Det är därför det är starkt? Animalize, det är Beacon Theater, 75. Ja, men det är mycket bra grejer. Okej. Du tycker inte om den. Jo, den är helt okej. Ja. Det är inget fel på den. Såklart. Men hur är det med medlemmarna? Får vi några mer medlemmar där som vill ha tidningen? Det är rätt stadigt. Vi har tappat lite under förra året. Men... Nej, men det där ställer jag inte upp på. Herregud. Vi har ju... Det här är inte ditt fel, Niklas. Det här är ju andras fel. Okej. Kära medborgare. Nu är det på det här viset att varje nummer utav Let Me Know-podden som vi gör, Marco och jag, så finns det en liten QR-kod som är liksom längst ner. Jag tror att den är där nere. Nej, det är Eller är den där? Ja, men ni ser. Ni som ser, ni ser. Och vad ni gör är ju förstås att ni tar ju upp er telefon. Och så sätter ni den på kameraappen. Och då ser det plupp. Och då kommer man direkt till medlemsgrejen. Ja, och det är det som är så jävla spännande. Att få hålla den här härliga, tjocka Destroy-tidningen. Alltså det omslaget, alltså det slår till och med de här dyra residenstidningarna, de här som bara de allra rikaste får. Utan det är ni som slantar. Bara en liten summa för den här flaskan. Och kan ligga i hängmattan eller i soffan. Eller vad fan ni är någonstans. Men det här är viktigt. Ja, de blir ju som biblar också. Det får du inte glömma. Att det är ju som en för har ni inte den uppslagsbok. Hur ska ni då hänga med? Visst, ni kan titta på vår podd, ni kan titta på andra poddar. Ja, men det som är med i tidningen har vi oftast inte med i podden. Det är helt olika saker. Ja, och det är det här som är grejen. Att man läser den i sin egen takt. Det är ingen som kommer och säger att nu är det fredag, klockan är 6 på morgonen, nu jävlar får ni kolla på podden. Utan, hur länge får jag hålla på, Marco? En kvart? Nu tröttnade jag på lite där propaganda valfläsket. Men det var ju en Animalize-artikel som är rätt så lång och så kommer ju folk säga, ja men det där är ju Kiss i Sverige-boken finns det ju. Men det är det inte riktigt, för det är lite andra vinklar och sen är det ju hela Skandinavien-turnén. Ja, det var det jag ville att du skulle säga också, att det var hela turnén där. Ja. Lite roliga bilder och allt möjligt i den där. Om man ser det rätt mycket krut både på Köpenhamn och Oslo. Ja. Eller Drammen. Och sen är det en bild på en dansk stor trummis som försöker pissa på Kiss där. Han tycker han är rolig. Det ser ut som han försöker kissa, han kanske inte gör det. Gör han pissan eller vad gör? Jag vet inte, det ser ut som men jag tror det är pissa, Ja, det ser ut som det. Han är lite rolig där. Har ni pissbilder i en Kiss-tidning? Ja, du får titta på det. Det är en elak dansk trummis som gör någonting där. Ja, men det får de inte göra. Det ingår inte. Men sen vad hade vi med? Så Beacon var det. Vad var det för speciellt med den? Var det någon som berättade någonting där? Det är ju en 50-års av den klassiska konserten. Är det Ronny som har rotat nu igen? Eller var det nej, det var väl Emil, va? Tror jag. Var det Emil? Okej. Jag körde den och sen det var Dayton 83 Creatures. Ja just det, med lite exklusiva bilder som aldrig har synts för. Ja, nu var inte de världens bästa kvalitet, men jag fick till dem någorlunda i alla fall. Så att det är mycket gott blandat i den tycker jag. Så finns de här, sen har du vinylhörnan där. Så att de som vill veta vad som har kommit ut och vad som är slutsålt så ser man där i alla fall vad man ska jaga på andrahandsmarknaden i sådana fall. För att mycket av det är väl slutsålt. Där var ju lite artiklar som inte fick plats med också den gången. Ja, den där som jag skrev till er, är det den som inte fick följa med? Vilken då? Ja, den artikeln som inte kom med nu. Hade inte jag en artikel som inte kom med? Nej, du är sen som vanligt med artiklarna vet jag bara. Men det var ju också en stor genomgång, fortsättning där på den scen som var för länge sedan. Och nu var det 85. Och den tycker jag är lite rolig för den är ju från ett Kiss-perspektiv. Och sen så är det ju mycket det här vilka artister som var stora egentligen. Det är lite rolig diskussion där. Men de har ju, Håkan har ju gått år för år i dem.
genom tiden, eller genom åren här. Och de har alltid varit jäkligt uppskattade. Så att, och 85 var väl ett av de stora Kiss-åren. För sen tror jag att det börjar bli mindre och mindre Kiss i den tiden. Ja, lite 86, men sen tror jag inte, sen är det svårt att kan du göra 87-88 tillsammans och sen dör det. Ja, sen dör Kiss i den tiden. Ja. Ungefär. Och det är väl också det att då försvinner ju viktiga personer där från den redaktionen också. Som drev det där. Vad sorgligt egentligen. Ja. Med medlem ska alla bli i alla fall. Det tycker jag. Det tycker jag. Men finns det någonting mer att se fram emot överhuvudtaget då? Det gick, om vi säger så här, Magnus har ju yttrat sig här lite om att det är några engelska artiklar. Ska vi förtydliga lite det, vad det innebär? Men vi har testat engelska artiklar genom de senaste året eller 1,5 år, så har vi blandat in engelska artiklar. Vissa artiklar kanske som vi får är nästan roligare och bättre att läsa på engelska än på svenska. Men samtidigt så finns det ett större syfte med det också, som vi inte får glömma, och det är det här med fanperspektivet. Efter att Kiss har slutat så är det ju det att då kanske vi måste börja nå en större marknad också för att hålla tidningen vid liv och sånt där. Och vi har ju alltid genom alla åren att folk tjatar på oss att, och det kanske vi firar ju 30 år nästa år med tidningen. Är det 30 år sedan? 30 år, och nu här i februari så har det funnits i 29 år. Vilket gör att det är världens längsta Kiss-fanzine. Ja, det finns några fler fanzine någonstans i världen? Nej, men LF, den gamla japanska, den höll på 28 år. Men finns det några andra aktiva idag? Nej, det är ett japanskt newsletter som Alain gör. Och sen finns det en japansk fanklubbstidning också. Ja. Det är ju den gamla LF som höll upp ett par år, och så var det några nya som tog tag i den. Det är samma stuk, och den hette något annat. Vi skrev om den lite i Non-Destroyer. Okay. Men i USA har det ingen överhuvudtaget. USA har ingen. Vart de inte avundsjuka det här när du kommer dit, det äldre, så visar det att i Sverige har vi en fantidning. Jo, men absolut. Va? Jag tror däröver har man kanske varit lite rädda på ett annat sätt. Du kan bli stämd. Kanske du är rädd för att bli stämd av fotografer etc. För vi har inte alltid rättighet till hela bilder, kan vi erkänna. Men det kan ju inte stämma. Då hade de väl stämt skiten utav han som skulle göra den här Kiss-historieboken. Ja, men han har inte gjort någon bok. Nej, varför är det ingen som stämmer honom i USA då? Ja, men det är alldeles för lite pengar i slutändan. Ja, det vet jag. Jag vill ha tillbaks mina 1500 där. Men när ni pratar om nu att göra Destroyer på engelska. Jag slänger in, det här har jag inte sagt till någon av er, men jag slänger in det här. En QR-kod till en artikel, eller till artiklarna. Och sen så får ju helt enkelt AI vara den som gör inte bara översättningen, utan det är AI som sen läser upp artikeln. Ja, jag pratade med Niklas och där, så jag skulle nog vända på det och säga tidningen på engelska, så kan du ha och sin QR-kod på olika svenska texter i sådana fall. Då kan du till och med ha det svenska, spanska, tyska, du kan ha spanska. Ja, de stora språken. Är det då vi får Julian Gill som läser upp alla artiklarna på svenska? Är det då som det inträffar? Nej, man får läsa själv, inte Julian Gill. Det blir lite för monotont. Risken är att jag somnar då. Ja, men det är perfekt på kvällarna när man ska ligga där. Det går inte. Nej, man kan läsa. Det går ju att göra på ett enkelt sätt alla artiklar som pdf-er och ladda ner i sådana fall. Och är det någon som delar med sig av den, okej, dela med det, men du har ingenting annat ifrån tidningar att hämta. För då är det bara texten man har i sådana. Ja, så är det absolut. Så att jag tror det kommer bli nästa steg. Man måste hinner sjösätta det till hösten eller nästa vår. Det får vi väl träffas och de som är trogna här nu ska inte bli chockade, för tidningen kommer vara
precis samma kvalitet som förut. Artiklarna kommer vara, tycker att det är obekvämt så hittar vi en lösning, i alla fall till svenska fans. Så att det behöver man inte oroa sig för. Ja, absolut. Har du något rock SCR men du vill dra fram mer eller ska vi nej, säger han. Nej, men det här duger. Kortfattad du var. Det här duger inte. Niklas, det här duger inte. Ni har varit en hel helg i Las Vegas. Vi har ätit. Men du vet vad den här klyschan, det man gör i Las Vegas stannar i Las Vegas. Det har jag aldrig hört. Nej, men det enda jag har fått höra nu ska vi se här. Jag har fått höra talas om att det kommer 2 diffusa boxar. Vilka är med? Vet vi inte. Det finns en promenad man kan gå i USA. Det är en nyhet. Och sen var de här merchen i Kanada på en hockeymatch. Nej, men Niklas. Men du fick ju Asylum-skivan också. Ja, men jag har fått veta att vi har varit i Vegas. Det var väl det, det är väl fint. Det var det huvudsyftet var ju. Ja. Ska jag behöva lyssna nu på Three Sides of the Coin och höra allting? Nej, jag tror inte du kommer få höra någonting. Jag tror de har blivit lite hårdare tillsagda. Nu läcker vi inte pojkar. Är det så? Jag tittar, Niklas. Alltså, han behöver inte gå med vuxenblöja som vissa andra i den gruppen kanske hade behövt att gå med vuxenblöja för att de läckte lite för mycket. Jag tror européerna var väl de som var tystast, har jag för mig, allihopa. Det är ingen som har läckt. Jag varit jätteförvånad när jag såg att Super Mario var med och spanjorer. De har inte läckt någonting överhuvudtaget. De har inte skrivit någonting. Eller så medan amerikanerna, speciellt han på Free Sides of the Coin, han har haft väldigt svårt att hålla tyst. Han har svårt att hålla tyst. Ja, han har bubblat. Men du gjorde ju en sak du berättade till mig. Ni hade ju en quiz. Kiss-quiz. Vem vann den? Jag vill säga att den hamnar någorlunda, jag och Mark hamnar väl ungefär på 1 tillsammans. Men egentligen vann du lite. Lite mer. Jag vet inte exakta poängen, men nej, jag tror han var kanske något lite för. Men hade han svårt? Men det roliga var ju att en som blev väldigt exalterad i det också, det var ju Tommy. Tommy Tejer? Ja. Jaså, varför? Jaha, ville han tävla mot er i Kiss-historia? Ja, var han duktig då? Ja. Men han slog inte er i alla fall? Han lät oss få leka ett tag först. Nej, vadå? Vill han inte verka kunnig? Nej, jag vet inte. Men det var en kul grej. Det var jävligt kul. Om man säger så här, han är ju den nörd han är. Han har ju varit i ett coverband och sen gjort Kiss Story-boken och allt det här. Och de här videorna var han väl också med i. Så att, han är ju, alltså när man börjar prata gamla Kiss och sånt, han kan ju story, han kan ju allt sådana grejer. Vet du vilken hans första Kiss-konsert var när han var där? För Erik Singer har jag för mig att det var på... Erik var det Cleveland 74 tror jag. Ja, jag har för mig det. Ja. Det han berättade, han var där uppe på grejerna för att kunna se, för han var så kort. Så att det är lite häftigt att man sen hamnar i det bandet man... Ja, det är häftigt. Ja. Tycker att det är rätt så märklig grej egentligen om man säger så. Men då tycker jag att vi stänger detta Da Capo-avsnitt här och nu har vi pumpat Niklas. Vi får göra fler framöver, det vet man. Ja, du får säga nu är det dags att pumpa igen och så får du komma ut med lite grejer ur garderoben. Du får göra som Bernt, du lättar på garderoben. Absolut. Det är ingenting mer du vill komma ut med från garderoben? Nej, jag tycker det är väl rätt bra i alla fall. Eller ska vi låta Bernt öppna sin garderob och så stänger vi samtidigt när han öppnar den? Ja, vi tackar Bernt för sin garderob för gott och så stänger vi där. Tack Niklas! Tack så mycket, ha det gott! Glöm inte att bli medlem, det var det viktiga. Ha det så bra, hej då! Ha det gott, hej!